Japp, tjena och välkomna till en ny video. Jag ville säga några saker. Först, vårt slag kommer det vara till måndag. Lite uppehåll, jag är lite trött på det. Så måndag blir nästa avsnitt. Sen, vad är det mer? Japp, imorgon får vi FIFA 18. Idag kommer det ut för de som har förbeställt. Fast min pappa sa att han hämtar det imorgon. Imorgon eller övermorgon. Och då blir det resan. Fast i den här videon tänkte jag säga, skriv frågor till en Q&A. Det kommer vara nästa tisdag. Nu är det tisdag. Om en vecka tisdag kommer det vara en Q&A. Så skriv frågor.